Men ska du visa armhävningar på den där minsta? Ja. Du ska dra upp det då. Okej. Ja. Nu går Hallolinus där. Borta. Och så. Vi ska se vad vi ska göra idag. Vi har lite gotta med här, lite godis. För vi var och... Idag så har vi lagat en video när vi var vid handlin. Jag smakar på en glass. Mm. Så. Gå in och titta på den. Anta. Linus och Linus. Okej. Haja. Han har jättebra påse. En lottbåstest. Ni kan se.
Om ni vill hitta den här så stort L. Men det är ju ingen skillnad. Det är ingen skillnad. Och så kan ni se. Det är bara så skibra. Ser ni? Är det inte vanligt? Jag kan bli någon gång till Hannes vänner. Vi har börjat, men vi har också en båt. Så kan vi bli. Så kan vi ha på en gena på min bas. Så kommer ni få se. Men det är ju engelsk, Kalle. Ja, men jag pratar ändå inte. Han pratar för sitt engelska. Okej, så vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Ja, nej, titta. Vi hoppar i gungan. Okej. Spinn dig, mamman! Ska du ha godis? Jag går. Mina pengar vi nu. Jag är bara med säng. Hjärtligt stå. Håll så här. Så. Här. Så kan jag hoppa. Men här. Här. Hej. Vet du om jag cyklar till gungorna? Så. Så hoppar vi några barn. Men då får vi till handling. Ja, och så får vi ett pengar till alldeles så får vi till handling. Ska ni ta med pengar? Nej. Jag fick inte ta med dig. Linus! Ta du med pengar? Ska du? Men ska du? Men vi kan få till Hannes. Enda tid. Det är långt. 1,5 kilometer. Därifrån till 3 kilometer. Från mig? Ja, men var ska vi springa då? Ja. Holle eller Linus får vi till pengar. Holle? Jag skulle få 40 euro, ja. Du får vara igår som du tar pengar. Nej, jag tycker jag. Och så köper vi glass. Jag hatar glass, jag. Vad fan? Ja, men får köpa på nu. Nej, jag vill hoppa. Nej, jag vill dra. Men vi drar! Där borta vi på hanteringen, ska vi där? Eller vänta oss lite, nu. Det är lika rent som jag känner nu. Jag kan bli kuppen. Alltså. Oho. Snyggt. Okej. Men jag får göra tryckskott. Men vänta, jag ska kolla om det vi hittar någon kanske när... Jag ska kasta det. Kasta det? Nej. Det är rostigt. Sådär. Nej, jag har lite kola ännu på oss. Vem fick ut det? Men det var Hugo. Men... Det ser ut när man ligger sig. Men vi ska få nu direkt. Men vi har ju fått. Just det, jag får din egna pengar. Men du kan ju byta på fått. Jag har inte fått i sin media. Får inte det? Går i strejka då? Nej, men jag får inte. Nu ska du stå i filmen. Bra. Jag måste bli filmen. Hej, filmar du ännu? Tjena! Hej, går det? Det gick ju som att, hallå? Ja, du får eller varsågod. Okej. Men får vi pengar till dig, Linus?
nu ska jag försöka. Ja. Men jag får inte hem. Ett. Jag har köpt 100 kronor. Nej, mindre. Jag har köpt 100. Jag har inte lagt. Vi funderar nu vad vi ska göra. Så vi ses när vi har kommit tillbaka. Ja, hej. Nu är vi tillbaka. Och vi kom fram till att vi har jättemånga påsar av det här pant. Alltså vanliga handelspåsar typ. Så vi har typ 20-30. Så vi ska hem till mig nu och hämt. Så vi får se då. Anton och Linus, så hej då. Hörrni, jag tror jag måste avsluta den här videon nu. Men vi får se, men jag tror jag måste avsluta den nu. Ja. Ska vi säga hej då? Men glöm inte att tumma upp och prenumerera. Så syns vi i en annan video. Så hej då.